Så där. Ja, då får jag börja med att hälsa alla varmt välkomna till den här extra stämman som både är fysisk här i den här lokalen och digital då, ute på våra, jag tror det är 10 olika noder runt i vårt område. Så ni är varmt välkomna hit. Och jag tänkte inleda med att prata lite grann runt vilken inverkan som 2020 har haft. Och jag har delat in det i 3 områden. Det första är då det vi då har drabbats av i, kan man säga, i slutet på februari, början på mars. Det som då så populärt är covid-19 eller coronapandemin eller corona som vi brukar säga. Det andra som jag tycker också haft en stor inverkan, det är just det här som vi håller på med nu. Inte att vi är en extra stämma, utan att vi har en digital mötesform och vi träffas digitalt. Det här med att träffas fysiskt, det har vi inte kunnat göra på ett tag. Inte i några större grupperingar i alla fall. Och sist men inte minst, Norra Skog. Norra Skog är ju någonting historiskt som har hänt under 2020. Och det är ju en jättestor händelse. Om jag då börjar med det här med corona, så har det peppar inte påverkat oss i någon större utsträckning. Klart att vi har sett en viss dämpning, speciellt nu på senare tid, på en del internationella marknader. Och vi kan se nu också en effekt av en stärkt valuta, alltså den svenska kronan har stärkts gentemot andra valutor. Och det får ju en viss effekt på vår exportverksamhet. Men tittar man i längden så är det väl ganska bra att vår svenska valuta stärks. Så det får vi nog leva med, och det tror jag vi kan få utveckla positivt ifrån. Men sen har vi haft en jättepositiv utveckling när det gäller den svenska marknaden och den norska. Det är ju det här med hemester och vara hemma. Och vi har nu varit hemma och byggt om. Vi har byggt altaner, vi har byggt om uterum, vi har byggt brädfodringar och hållit på som aldrig förr. Vi har varit ute i våra stugor och renoverat. Och det här har gjort att det har varit en jättestor efterfrågan på byggprodukter runt om, både i Sverige och i Norge framförallt. Och det har ju haft en jättestor betydelse för vår industri. Och som bekant så gjorde vi ingen neddragning i vår industri, utan vi tuffar på som vanligt. Och industrin har ju gått för högt tryck. Och i vissa fall har vi fått pussla från olika områden för att få fram de här leveranserna till byggmarknaden. Men vi har lyckats. Och något som har varit avgörande i det här fallet, det är att vi har haft, och det här jag pratade om förut, vi har haft en råvarubalans i paritet med vår industrikapacitet. Vilket har gjort att vi har kunnat såga fram de produkter som har varit efterfrågade. Och det här är helt avgörande och en jättestor medlemsnytta för oss. Ja, och sen det här med digitala mötesformer. Det har ju gjort att vi har blivit tvungen att lära och att använda den digitala tekniken för att kunna genomföra våra möten. Det har kanske varit lite si och så med hur man genomför möten och så här i begynnelsen här i början när vi hade årsmöten och så vidare. Och sen har vi börjat använda Teams i större utsträckning, som vilket är en säkrare plattform att vara på. Och jag vill påstå att det inte bara varit vondo, utan det gör att vi kommer att effektivisera våra mötesformer framåt i tiden. Både när det gäller oss förtroendevalda och den operativa delen av Norra Skogs verksamhet. Vi ska väl därför inte då underskatta den betydelse som våra fysiska möten har. De har ju en viktig social betydelse och ofta ger en djupare och bredare och öppnare diskussion runt det som ska avhandlas. Det kommer i alla fall falla sig mer naturligt att även efter corona ha en kombination av vilka mötesformer vi kommer till att nyttja framöver. Men man kan konstatera att det onda kan föra något gott med sig. Norra Skog. En historisk händelse. Och vi är nu en bra bit
bit in på den nya väg som öppnades i mitten på maj när den nya föreningen blev juridiskt offentliggjord. Och vi har fått den nya skogsorganisationen på plats med våra tre fältområden. Alltså vi har ju fältområde nord, fältområde väst och fältområde öst. Som i sin tur har då 11 stycken virkesområden. Nytt för en del av våra skogsinspektorer och så nytt för en del att bli kallad skogsinspektor. Och så ska vi nu kunna erbjuda då hela vår skogsaffär med alla våra tjänster och digitala avtal. Och det kan vi då göra på grund av de här nya IT-verktygen som är på väg ut i hela norra skogsområdet. Jag kan också berätta att det här fusionsprojektkontoret, de har verkligen följt upp med att sammanlänka alla våra IT-system. För mycket bygger ju på IT-system. Det är både ekonomiska och skogliga, ja, you name it. Och för att bli samstämmiga i den nya IT-miljö vi ska jobba i. Och det här är ingen quick fix, utan det här får vi jobba stenhårt med. Och det borde vara klart då en bit in på 2021. För att leda oss framåt då, på den nya vägen som vi nu har styrt in på, så har vi en riktning, en kompassriktning i vår nya vision. Och den lyder: ett fritt, lönsamt och ansvarsfullt skogsföretagande för ett hållbart samhälle. Om vi då tänker fritt. Jo, det är för att vi ska få bruka vår skog på det sätt vi vill. Och där vi som förening tillsammans med våra två andra skogsägarföreningar och LRF. Och oss förtroendevalda både lokalt, regionalt och på riksplan. För att försvara vår brukande och ägande rätt. Lönsamt. Norra Skogs ändamålsparagraf, den har jag pratat om förut. Det är liksom grunden för oss i föreningen. Och det är att långsiktigt öka värdet på våra skogar. Det kan vi göra genom att ha en stark balansräkning som håller över tid och håller över olika konjunktursvängningar och så vidare. Så det är ett mål för oss att kunna öka lönsamheten på våra medlemmars fastigheter. Och vi ska kunna känna oss trygga i och med det att vi har en stark balansräkning som inte gör att vi har prissvängningar, utan vi strävar att kunna ha ett stabilt och uppåtgående positiv prisutveckling på våra produkter eller på våran råvara in i framtiden. Och det är vi i styrelse och ledning med vårt strategiska arbete som ska skapa förutsättningar för det här. Att vi ska kunna vara prisbildare gentemot våra konkurrenter. Utan en stark förening, vem ska då bilda ett pris? Utan en stark förening, vem ska då bilda ett pris? Sug på den. Hållbart. Vi kan känna oss stolta över att vi håller på med någonting som är förnybart. Och att vi gör det på ett hållbart sätt. Vi står också för en stor del av den här lösningen till det vi kallar för ett fossilfritt samhälle. I korta ordalag, vi står för en lönsam hållbarhet och en hållbar lönsamhet. Norra Skog ska också jobba för att vara för oss värdeskapande. För oss medlemmar vara värdeskapande. Och det här ska vi göra tillsammans. Och vi ska göra det på ett, som jag nämnde, ett hållbart sätt. Och för det här krävs det ett mod att tänka nytt. Alltså nytänkande. Och det här ska vi göra med glädje. Så att vi ska känna att det här är någonting som vi verkligen vill föra framåt. Och vi ska göra det på ett jämställt sätt så att alla känner sig delaktiga. Oavsett om man äger skog på distans, kön, ja, you name it. Alla ska kunna känna sig hemma. Det är ett mål för oss. Jag vill till slut tacka alla. Styrelse, ledning, medarbetare runt om i hela Norra Skogs nya område. Och sist men inte minst, våra förtroendevalda. Samt oss medlemmar
som gjort det möjligt att vi är det vi är idag. Det är nu faktiskt så att det är vi medlemmar som gör det tillsammans med nyligen nämnda. Och vill vi göra det tillsammans med nyligen nämnda, då kommer Norra Skog att ha en lysande framtid. Och därför är det stor vikt att vi medlemmar jobbar tillsammans och försöker få Norra Skog att bli det vi önskar. Stort tack. Med det så hade jag äran att öppna denna stämma. Jag förklarar här med denna extra stämma för öppnad. Och om vi då tittar på dagordningen så ska vi då göra så att vi ska godkänna den livesändning som är av stämman. Blir det stämmans mening? Om ingen är där emot så antar jag att det blir stämmans mening. Så då kör vi vidare. Och då ska vi välja ordförande och vice ordförande. Och med det lämnar jag ordet till valberedningens ordförande Stig Wiklund. Varsågod. Den är påslagen, det är bara att köra. Tack för det, herr ordförande. Och valberedningen förslår till ordförande för stämman Anders Källström och vice ordförande Gunilla Källsson. Det är Torgny som... Så där. Ska vi höra. Om jag hörs. Nu hörs jag. Jo, ni har hört valberedningens förslag. Finns det fler förslag? Ser det inte ut så för presidiet. Ska vi därmed välja Gunilla och Anders? Då gör vi så. Tackar. Kan jag få klubban? Eller bollen? Då... Jag vet inte om jag är i bild nu. Men det kanske kommer. Jag ber att å presidiets vägnar tacka för förtroendet att leda denna stämma. Undertecknad och Gunilla Källsson. Och det är ju en anspänning att leda stämma med tre tekniker. Vi är live, det vill säga vi ses fysiskt på 10 platser eller 11. Vi använder Teams och vi använder ett system som gör att vi kan se vilka som begär ordet. Och då vill jag säga redan nu att innan vi kommer till fastställande av dagordning och arbetsordning så kommer jag tillämpa principen om tystnad talar. Det vill säga att om inte någon begär ordet så betraktar jag det förslag som läggs som stämmans beslut. Och därmed så går vi vidare till punkten 4. Och... Ja, just det. Vi har en som har begärt ordet som finns i, det är Martin Lundgren. Kan det vara i Skellefteå då? Umeå. Kan vi få upp Umeå? Har vi någon som vill säga någonting därifrån? Hallå, hörs vi? Ja, nu. Martin Lundgren har inte begärt ordet. Okej. Men då lämnar vi bara den. Det var tydligen begärt en ordningsfråga, men den är borta nu. Okej, då går vi vidare. Och vi ska då notera på punkten 4. Anmälan av protokollförare. Och det är styrelsen som anmäler att Jonas Eriksson kommer att föra stämmans protokoll. Och då fastställer stämman det nu. Sen har vi då punkten 5. Fastställande av röstlängd. Och då ber jag Jonas berätta om hur detta underlag ska kunna sluta med ett beslut om röstlängd. Mm. Då ska vi se om vi hörs. Hörs jag nu? Var det inte påslagen? Jag fortsätter prata. Vi har av 99 fullmäktige 90 stycken personer som har loggat in.
Vi saknar från Dorotea Eva Bergqvist. Vi saknar Rune Hellqvist från Dorotea. Vi saknar Magnus Olsson från Dorotea. Kjell Lindgren. Det kan ju vara så att ni finns ute på hubbarna fast ni har blivit utslängd ur inloggningen här. Så passa på att logga in igen, ska vi se om det här ändras under tiden här. Kjell Lindgren, Umeå, säger jag också, är ej inloggad. Ska se vad vi har med. Vi har Malin Nilsson i Östersund som inte är inloggad. Och Lars Lehmann i Sundsvall. Och Staffan Larsson i Lycksele. Så just nu har vi 90 närvarande av 99. Sen tidigare har vi fått återbud från Råneå och från Krokom, tror jag. Okej. Tack för det. Jag föreslår, eftersom det här kan vara både en fysisk och digital utmaning, så tänker jag, om vi kommer i ett läge till en votering så justerar vi röstlängden. Så därmed så föreslår jag att den föredragning nu som vi har hört får ligga till grund för fastställande av röstlängden, men att den kan justeras om vi kommer i det läget. Kan vi göra så? Ingen som begär ordet? Då tolkar jag som att vi är eniga om det. Så. Då går vi till punkten 6. Val av två personer att jämte ordförande justera stämmans protokoll. Och då är valberedningen. Herr ordförande, stämmodeltagare, valberedningen föreslår till protokolljusterare Jeanette Åberg i Gräsmyr och Anders Nilsson i Selet. Tack för det, valberedningen. Ordet är fritt. Ingen önskar ordet. Då har vi ett förslag att utse Jeanette Åberg och Anders Nilsson till att justera stämmans protokoll. Då beslutar vi så. Vi går vidare och frågar oss hur stämman har utlysts. Jonas, vill du berätta om det? Vi ska se, vi har fått begäran av ordet här. Jaha. Det är Kerstin Stenberg, Skellefteå Södra först. Ja, det är hon på bägge. Okej, är det på punkten... vi ser inte det, men okej, vi släpper in Skellefteå nu då. Ja, hej. Det var egentligen en ordningsfråga. Vi tryckte, men det blev inget resultat. Vi får inte upp några röstknappar här. Inte på något av valen som har varit hittills. Så hela Skellefteå-hubben, vi har inte röstat på någon fråga. Nej, och det har sin förklaring att vi har inte haft någon röstning, utan i så fall har man fått begära ordet eftersom de bara funnits ett förslag. Så att det var det jag sa i inledningen. Så det kommer alldeles strax. Tack. Bra. Då Jonas, får du berätta om hur kallelsen går till? Kallelsen, enligt Norra Skogs stadgar så ska ju kallelsen skickas ut tidiga 6 veckor innan stämman, extra stämma, och senast 2 veckor innan stämman. Och kallelsen har bifogats till samtliga fullmäktige med brev den 10 augusti. Så det har skett då enligt stadgarna. Ja. Vi har hört hur kallelsen till stämman har gått till. Det är ingen som har begärt ordet. Då betraktas som att vi kommer att då godkänna kallelsen till denna digitala extra stämma. Då går vi till punkten 8, fastställande av dagordning och arbetsordning. Och då vill jag dela upp till 2 frågor. Först då dagordningen, och där finns det då ett förslag att en motion som har inkommit lite för sent har ändå behandlats av både SBO och styrelsen, och den är utsänd. Och förslaget från styrelsens sida är att den skulle behandlas under övriga ärenden som motion nummer 10. Och så det är den justeringen, kan man säga, som finns på dagordningen. Och om ingen begär ordet nu, så är förslaget som sagt att komplettera dagordningen att motion nummer 10 behandlas på övriga ärenden. Och eftersom ingen begär ordet så tolkar det som att vi är överens om det. Då har vi nästa fråga om arbetsordning. Som sagt, det är ju en liten utmaning det här att inte se folk i ögonen. På 10 platser blir det svårt. Och därmed också att vi har tillägg till arbetsordningen som gäller 3 olika delar. För det första...
om man begär ordet, eller när man begär ordet och om man begär ordet, så gäller regeln 3 minuters inlägg. Så 3 minuter kommer att vara den gräns som är talartid. Man får begära replik, och då den andra delen då att repliken kan vara max 30 sekunder. Och då bryter man talarlistan. Så att om man begär replik så bryter man talarlistan, men då kliver man in med 30 sekunders replikrätt. Och sen har vi regeln alltså att samtliga yrkanden, tilläggsyrkanden, ska skrivas in i systemet så att de ska vara skriftliga. I övrigt så gäller det som då framgår av arbetsordningen. Och med anledning av detta då så lämnar jag ordet fritt med förslag till arbetsordning med de här 3 tilläggen. Ingen talar på dagordningen. Då innebär det att jag betraktar som att vi är eniga om detta och fastställer arbetsordningen med det här tilläggen. Då har vi punkt 9. Bestämmande av ersättning till de som enligt stadgarna väljs till olika uppdrag inom föreningen. Och då är det valberedningen som får ordet. Varsågod, Stig Wiklund. Herr ordförande, innan vi går in på ersättningar så skulle jag vilja visa lite grann hur valberedningen har jobbat och vilka som har ingått i valberedningen väldigt kort. Och då, herr ordförande, så i valberedningen har följande personer ingått. Det är undertecknad som har varit ordförande och Svartling vice ordförande. Karl Norén har varit sekreterare, Gunnar Liljebäck, Lars-Ivar Pettersson, Göran Löv, Desiree Olofsson, Anders Jonsson, Roland Sjögren, Nils Gunnar Bylund, Hans Åkermark, Monica Jakobsson, P.O. Hedström, Jan Bylund, Eva Jonsson och Lars Gunnar Nilsson och Anita Osterling. Och den här valberedningen valdes ju på stämman i Jönsjönsvik då den 7 februari och verkar ju till dagens stämma. Bara något ord hur vad vi har gjort och har jobbat efter stämman den 7 februari. Och vi hade då valberedning direkt efter stämman den 7 februari i Jönsjönsvik. Sen har vi haft 2 dagars valberedningsmöte den 10 och 11 mars i Umeå där vi har gick igenom ersättningsprinciper och så vidare. Sen så har vi haft en arbetsgrupp som har bestått av Svartling som har varit ordförande i den gruppen, Nils Gunnar Bylund och Karl Norén, som har jobbat med arvodena, för vi ville ha då en ordentlig beredning på det, så det är en separat arbetsgrupp som har jobbat med arvodena, så den skulle bli ordentligt genomlyst. Och sen hade vi då valberedningsmöte den 23 juni på Teams, eftersom vi träffas ju den 10-11 och sen var det ju stopp på det hela. Men med fysiska träffar. Och sen har vi då utifrån de här nuvarande förhållande omständigheterna haft många telefonkontakter och överläggningar. Och därmed så skulle jag då vilja lämna över till ordförande i arvodesgruppen Svarte Svartling som får dra arvodesersättningarna. Ja, hej. Jag är Svarte Svartling och då ska vi titta lite grann på ersättningsfrågorna. Det har ju varit en del knepigheter med det här på så sätt att vi ska boka ihop lite grann historia. Vi kommer från 2 olika håll, Norrskog och Norra. Vi ska se framåt i framtiden och försöka baka ihop någonting som funkar för framtiden. Och sen har vi haft knepigheter med det med corona. Till exempel så kunde vi inte bara för några månader sedan tänka oss tanken att vi skulle ha ett möte som skulle vara digitalt för ett halvår sedan. Sen kom vi på det att vi kanske skulle ha digitala möten, men när vi kom på det här fram kring midsommartid då kunde vi aldrig tänka att vi kunde ha ett både digitalt och fysiskt möte samtidigt. Det är många olika avvägningar vi har gjort och diskuterat. Då ska vi se. Jag har ingen skärm här utan jag går på analogt. Jo, det är förslag som vi har kommit fram till. Tänkte gå igenom här då. Svarten, nu har du på bild. Där har vi den. Där har vi en bild. Så bra. Jo, det gäller då ersättningar.
till olika saker. Traktamentsersättningar till exempel, då säger vi att vi behöver inte ha några endagstraktamenten. Tycker vi inte. Men till styrelseledamöter, visor och valberedning så utgår traktamenten vid flerdagsförrättning enligt föreningens resereglement och resersättning enligt föreningens normer. Det är väldigt sällan som det finns anledning att ha några flerdagstraktamenten. Men ifall det skulle ske så använder vi oss av föreningens framförhandlade normer. Och jag tänker inte gå in djupare i dem eftersom det är så sällan det kommer att vara aktuellt. Men resersättning enligt föreningens normer, vad är det då? Jo, det är ett system som bygger på kostnaden för bränsle till exempel. Och den ersättningsnivå som är för närvarande är 33,91 per mil för egen bil de första 1600 milen. Det här är någonting som omförhandlas en gång i kvartalet utifrån de prisförändringar som sker på diesel- och bensinpris. Jo, det var om resersättning. Och till ombud vid föreningsstämma utgår traktament vid flerdagsförrättning enligt föreningens resereglement. Enkelt uttryckt så. Sen har vi något som dagarvoden. Ersättningsmodellen är att vi dels har då dagarvoden och dels fasta arvoden för olika uppdrag. Och dagarvoderna ska utgå för såväl sammanträdes- och förrättningsdagar som resdagar. Ett halvt dagarvode med 0,02 inkomstbasbelopp. Då 5 timmar eller mindre tas i anspråk. Samt vid förrättning som påbörjas efter klockan 18 inklusive restid. Alltså halva dagar eller kvällsdagar. Och det här är ett annat sätt att ersätta än vad Norrskogs modell hade varit förut som har gått på LRFs timersättning. Men vi har kommit fram till att det här var ett enklare system att hantera. Att vi har hela och halva dagar. Så att ett helt dagarvode utgår med 0,04 inkomstbasbelopp, vilket är 2672 kronor. Då mer än 5 timmar tas i anspråk. Det här är samma ersättningsnivå som har förekommit förut inom norra skogsägarna. Uppräknat med 3,7% eftersom inkomstbasbeloppet uppräknas så mycket. Sen har vi då sett att det i vissa fall blir väldigt långa dagar för en del som har väldigt långa resor eller i exceptionella fall. Och då säger vi att vi har infört ett förslag då på långdagsarvode. Då mer än 12 timmar tas i anspråk. Och tanken är då att det ska vara något som bara utgår för riktigt långa dagar. Och om 12 timmars gränsen är den exakt rätta eller inte, det vet vi inte. Utan det får vi väl utvärdera efter ett år. Långfredag. Och tanken är inte att det ska utgå något arvode för midnatt 06 på morgon. Vi ska inte lockas att ha vare sig möten eller restid under den perioden. Sen har vi det här med distansmöte som då är lite knepigt eftersom verkligheten förändras. Vid distansmöte via telefon och webb och så menar vi att det ska utgå 0,008 inkomstbasbelopp, 534 kronor. Men då har vi då sett också att mötena kan ta olika karaktär. Det finns teamsmöten som varar hela dagar och då finns de som sker på dagtid och de som sker på kvällstid och annat. Men vid distansmöte under normal arbetstid, alltså mellan 7 och 17, som tar mer än 2 timmar i anspråk, utgår dagarvode enligt ovan. Alltså med 5 timmars eller 12 timmars gräns. Vad gäller SBO-ersättning så har vi gjort antagandet att SBO-möten sker som regel på kvällstid. Och det ska utgå då ett SBO-arvode med 0,008 inkomstbasbelopp vid protokollfört sammanträde för ordinarie ledamot i SBO eller
dess valberedning. Och samma här, en del möten kan vara förknippade med väldigt långa resor. Så att om det tar mer än 5 timmar inklusive restid, då utgår dubbel ersättning. Har vi någon som vill komma in eller? Så det är de rörliga arvodena. Vad det gäller de fasta arvodena så har vi konstaterat att föreningen har vuxit i omfattning och vi kan förvänta oss att styrelsen får ett mer ansvarstyngt och mer omfattande arbete att sy ihop efter fusionen här. Och därför har vi höjt ersättningsnivån till ordföranden till 4 inkomstbasbelopp. Och vi föreslår att vice ordföranden också ska få lite mer än normalt och det är 2 inkomstbasbelopp. Och att ledamöter i styrelsen ska få 1,5 inkomstbasbelopp. Och relationerna här emellan och storleken är någonting som är i linje med styrelseakademins rekommendationer. Vi föreslår att revisorer ska få en fast arvode på 0,3 inkomstbasbelopp. Vad gäller fasta ersättningar till SPO:n så har vi då gjort en medling mellan 2 olika system som har varit förut och kommit fram till att SPO-ordföranden borde få 0,15 inkomstbasbelopp i fast ersättning. Samt att valberedningen sammankallande ska få 0,025. Alltså 1670 kronor. Det är ingen stor peng, men det är ändå ett sätt att visa att vi vill hjälpa till att ersätta de kostnader man har. Sen vad det gäller valberedningen, den centrala valberedningen, så föreslår vi att ordföranden ska 0,5 inkomstbasbelopp och vice ordförande 0,3. Samt att ledamöter i valberedningen i övrigt ska 0,15, vilket är samma då som ett NSP-ordförande. Stämmaombud ska ersättas med heldagsarvode vid fysisk stämma. Och vid distansmöte ersätts med halvdagsarvode. Och då kan man fråga, vad är det här då? Ett distansmöte eller en fysisk stämma? Ja, det är ju en distansmöte fast fysiskt närvarande. Så det är väl en fysisk stämma då. Det är de förslag som vi har. Till detta kan sägas att vi har diskuterat och lagt fram några riktlinjer angående attestordning etc. I vilka situationer som det ska och inte ska utgå arvoden. De finns utsända och finns på respektive hubb. Men det här är alltså det förslag som valberedningen har lagt i ersättningsfrågan. Tack. Tack. För att inte de auktoriserade revisorna ska bli besvikna på stämman så tror jag man brukar tillägga att ersättning till auktoriserade revisorer sker enligt räkning. Annars blir de sur, tror jag. Ja, vi vill inte ha sura revisorer. Nej, precis. Nej, då får vi göra det tillägget. Bra. Okej, vi har hört valberedningens förslag. Ordet är fritt. Nu väntar jag någon sekund bara för att se så att vi inte missar någonting här. Vi har ingen talare använt på listan. Det innebär att vi har ett förslag och det är valberedningsförslag. Och eftersom ingen begär ordet så betraktar jag som att vi också då enigt kan fastställa det förslag som nu valberedningen har redogjort för. Med det tillägg jag nyss räknade upp att ersättning till auktoriserade revisorer sker enligt räkning. Så. Yes. Tack. Varsågod. Då har vi punkten val av valberedning och då har vi det så att vi har en nomineringskommitté som bearbetar och arbetar med den frågan och Helena Eriksson Umeå är här. Så de kommer snart fram till podiet och varsågod du får ordet. Tackar. Och då vill jag säga att jag representerar då nomineringskommittén
Och där har även ingått Erik Ölén från Kovland, Gunnel Hennebo från Åsarna och Robert Andersson från Storuman. Och jag kommer då från Umeåområdet. Och det har ju varit lite speciellt nu när vi har gått ihop två föreningar. Så att vi har ju haft två valberedningar som har slagits ihop. Och det har ju varit väldigt många människor. Så att vårt förslag är att det minskas antalet medlemmar i valberedningen nu. För att sedan till nästa ordinarie stämma 2021 minskas ytterligare. Så valberedningens förslag är att det ska vara 12 ledamöter i nomineringskommitténs förslag är att det ska vara 12 medlemmar i valberedningen. Okej, okay, men jag tror att du får dra hela förslaget så kan jag behandla besluten sen. Ja. Och vårt nomineringskommitténs förslag är då vilka som ska ingå i valberedningen. Det är Gunnar Liljebäck från Överkalix, Lars-Ivar Pettersson från Roknäs, Desiree Olofsson från Lövånger, Svarte Svartling från Umeå, Roland Sjögren från Lycksele, Nils Gunnar Bylund från Bjästa, Karl Norén från Varpsjö, Jan Bylund från Hägdånger, Stig Wiklund från Sundsvall, Monica Jakobsson från Östersund, Eva Jonsson Ön från Strömsund, Per-Olof Hedström från Helgum. Och vi har som förslag att Stig Wiklund föreslås som sammankallande. Tack så mycket, valberedningen. Och jag tänkte göra så då att dela upp det här i tre delar. Och det första vi ska ta ställning till är antalet ledamöter och sen kommer då namnen som ska väljas och sen sammankallande. Men så jag kommer hantera frågan på det sättet. Men då gör vi också så att jag lämnar ordet fritt med anledning av nomineringskommitténs förslag. Och då har Camilla Dahlberg i Östersund begärt ordet. Ska vi se om vi får in Östersund här. Nej, tyvärr, det har blivit något fel så hon har inte begärt ordet. Nej, okej. Okay. Då stryker vi henne. Någon annan som önskar ordet på denna punkt? Vi har ingen talare anmäld här just nu. Och dyker det upp någon nu så då betraktar jag som att överläggningen är avslutad. Och då ska vi helt enkelt gå in på då förslag som nu finns. När det gäller frågan om antal ledamöter så är förslaget att antalet ska vara 12. Så det är då valberedningens förslag och då lyssnar jag på stämman. Ingen begär ordet. Då betraktar jag det som att stämman är enig om att fastställa antalet ledamöter till 12. Och då är det så att valberedningen, nomineringskommittén har då föreslagit 12 namn till denna valberedning. Och jag läser inte upp namnen igen, det finns utsänt och det är föredraget. Så ordet är fritt med anledning av de namn som nu är föreslagna. Ingen tar på listan. Och då betraktar det som att förslagsställandet är slut och att vi har 12 namn och 12 ska väljas. Och därmed fastställer vi nomineringskommitténs förslag. Och slutligen föreslås att inom ramen för valberedningen då så att Stig Wiklund Sundsvall föreslås bli sammankallande. Det är nomineringskommitténs förslag. Ingen har begärt ordet på det. Då betraktar det som att vi utser Stig Wiklund i enlighet med förslaget. Så, då är vi klar med punkten val av valberedning. Och då går vi till nästa punkt som heter beslut om antagande av svensk kod för styrning av kooperativa ömsesidiga företag. Och den koden är i sin helhet i stämmahandlingarna och Torgny vill inleda och berätta lite om det. Ja, precis. Hörs jag. Det är ju så här att den här har ju varit utsänd i stämmohandlingarna och jag antar att ni har läst igenom den. Så jag tänkte bara liksom lite kort beskriva liksom, först börja vilken målgrupp den riktar sig till. Och den vänder sig då främst till stora kooperativa företag som har många medlemmar, precis som Norra Skog har.
och en representativ demokratisk styrning som vilar på våra medlemmars inflytande. Visserligen kan ju mindre företag också följa delar av koden och verka i dess anda. Vad är då syftet? Syftet är ju då att främja medlemsdialog och de demokratiska beslutsprocesserna i kooperativa företag och att öka transparensen, alltså öka öppenheten i styrelsens ledningsarbete. Och det här är ju då en modernisering av det arbetssätt vi har och ska ha framgent i föreningen. Så styrelsen föreslår stämman att anta koden. Tack Torje. Ordet är fritt med anledning av förslaget till stämman. Ingen talare önskar ordet. Alltså. Jo, här har vi en. Lena Lindgren, Örnsköldsvik, norra. Sitter i Örnsköldsvik då antagligen. Ska vi se om vi kan få in Örnsköldsvik. Denna vackra stad. Nu. Mikrofon. Hör vi någonting också? Ni måste slå på mikrofonen i Örnsköldsvik. Nu. Nu är mikrofon på och Anders, nu är det ju inte staden du får in utan det är Lena du får i bild. Okej. Okay. Apropå epitetet, vacker. Ja, skämt åsido. Vi har läst och tagit del av förslaget om att ansluta oss till svensk kod för styrning av kooperativa och ömsesidiga företag. Och vi tycker i det stora hela från Örnsköldsvik norra att det här är ett bra förslag och tillstyrker det. Men det vi tänker oss det är ju att det borde kunna ske en uppföljning förslagsvis från medlemsrådet då, om det har gett en medlemsnytta nu som man kan läsa i den här koden att det ska ge. Mm. Så förslaget från oss det är, låt säga om 2 år, att det sker då en uppföljning via medlemsrådet. Det stämmer. Ja, ja. Torne. Anders, ja, jag tänkte göra så här att det är väl en bra tanke. Det är till och med bättre än så, för att idén med koden, eftersom jag var inblandad i tillblivelsen av det, så är det ju att nästa års stämma ska ju behandla uppföljningen av koden. Så att det kommer vara en vital del av den ordinarie stämman att årligen då bedöma hur bolaget har styrts kopplat till koden. Så det ligger i sakens natur. Det är en automatik i det, med andra ord. Mm. Och då vill jag göra en komplettering här. Där det inte tas något annat beslut, så är det ju tanken att föreningens lekmannarevisorer kommer att vara de som i första hand följer upp det här jobbet. Och det finns en handledning även för det jobbet. Mm. Så det är mest normalt att man gör så. Är vi nöjda med det? Ja. Vi sitter och viskar här i rummet om ni hör. Och lekmannarevisorer i sammanhanget, då anser vi att det är okej. Okay. Bra. Tack. Tack. Någon fler är inte upptagen på listan som talar. Det innebär att det finns ett förslag från styrelsen och därmed att det också betraktas som att det blir stämmans beslut att därmed anta koden enligt det förslag som ligger. Så. Jag kan ju bara kort informera att LRFs riksförbundsstyrelse också har antagit koden. Ja, till och med stämman. Till och med stämman, ja. Precis. Tackar. Ja, då går vi över på punkt 12 som gäller då behandling av motionen i ett block här. Och som vi vet nu så har vi också en motion som kommer direkt i anslutning på övriga ärenden, motion nummer 10. Och då tänkte vi göra så, eftersom vi nu sitter på väldigt många platser, att jag kommer att få hjälp av Gunilla som vice ordförande, att hon kommer att kort kommentera motionen och styrelsens förslag till beslut. Och därefter så kommer jag lämna ordet fritt. Och då vill jag påminna om att ni har givetvis rätt att begära ordet på de noder vi nu har. Och är det så att det kommer tilläggsyrkanden i anslutning till respektive motion, då ska de ske skriftligt. Och vi kommer att beta av motion för motion, så att jag tror att det ska vara enkelt att följa med. Så därmed går vi in på motion nummer 1 och då får Gunilla ordet. Tack Anders. Då ska vi
se så det kommer någon ljud här då. Och det är då en motion ifrån Medelpad Östra där motionären då lyfter ändamålsparagrafen och ifrån den fokuserar tydligt på en högre ersättning till medlemmarna. Och motionären då vill ju då föreslå att man ändrar marknadsmässiga priser till marknadsledande priser. Och där har då styrelsen svarat att ändamålsparagrafen den anger då ramarna för den verksamhet som föreningen ska bedriva. Och ni hörde ju själv i Torgnys anförande här så lyfte han ju då och nämnde ändamålsparagrafen om den långsiktigt ökar värdet av våra skogar. Och att genom våra prisbildare verkar föreningen för en långsiktig trygghet i avsättning av virket. Styrelsen menar också att ändamålsparagrafen den kräver också en djupare diskussion och föreslår då att den lyfts på som en ägardialog. Och att den tas upp då i kommande förtroenderåd. Och styrelsens förslag till beslut är då att avslå motionen. Mm. Tack Gunilla. Vi har hört styrelsens förslag och den öppning som man ger kommande diskussioner. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Då betraktar jag det som att det finns också en enighet om att ställa upp bakom styrelsens förslag. Då beslutar vi så. Då går vi över till nästa motion. Och där kommer också en motion från Medelpad Östra där man då lyfter problematiken med handläggningstider och kostnader för fastighetsregleringar hos Lantmäteriet. De menar på att det finns inte liksom proportionerliga kostnadsberäkningar i de här små förrättningarna. Och de yrkar ju då på att Norra Skog ska jobba för att effektivisera och korta handläggningstider för fastighetsreglering. Att arbeta för lägre kostnader i lantmäteriförrättningar. Att undersöka och om möjligen påverka avdragsmöjligheterna för kostnader i samband med fastighetsreglering. Och där har då styrelsen svarat att de delar ju till fullo då motionärens synpunkter vad det gäller lantmäteriet. Och de vill också då lyfta och framhålla här den monopolställning som lantmäteriet har idag. Och att det finns en tröghet i det här. Och de orimliga kostnaderna också. Styrelsen menar ju också på att frågan här redan hanteras av LRF centralt. Och där finns både kunskap och resurser. Det är väl roligt att höra, Anders? Ja, det är jätteroligt. Att fortfarande är så. Ja. Styrelsen anser dock att motionen är så viktig så att den här behöver lyftas in till LRF centralt igen för att driva på frågan. Och styrelsens förslag då till beslut är då att bifalla motionen. Och då har den här. Då, tack för det, Gunilla. Då har vi Bo Andersson som har begärt ordet. Varsågod. Ja, varsågod. Jaha, tack. Finns jag i bild? Ja. Och jag hörs, hoppas jag. Jag tackar för ordet. Och jag vill haka på det här att det här omnämnt här att det här inlämnat motion tidigare och den ligger jag bakom. Jag skulle vilja få lite bättre återrapportering vad som har hänt sedan den motionen lämnades. Sen nämns att det har gått in centralt men jag skulle veta hur och vad har konkret hänt med motionsbehandlingen. Hur är något som vi brukar ha haft på våra stämmer tidigare att man får en återrapportering av fjolårets motioner. Och nu är det mer konkret, nu gäller det den här motionen. Vad har i verkligheten hänt sedan den här lämnades in? Tack. I övrigt bifaller jag motionen. Tack. Torgny får ordet. Varsågod. Ja. Jag hade ju tänkt efter den motionsbehandlingen redovisa vad som har hänt med fjolårets motioner. Men vi kan ju ta just det här då när det gäller den motion som Peter LSBSBO hade för en effektivare lantmäterimyndighet. Och det här är som sagt var inspelat till LRF i LRF Skogsägarna och att i fjolårets stämma LRF hade så var det också motioner som gick i den här riktningen. Och om inte jag missminner mig helt fel så ska likalydande motion också komma på årets stämma som det ska bli i
slutet, sista dagen i september och första i oktober. Troligtvis också på digital. Så att det här är ju en fråga som jobbas med i olika sammanhang. Och just det här med att vi har ju jättesvårt som skogsägarförening på det här planet att jobba gentemot myndigheter, utan där har vi ju en styrka i att jobba tillsammans med LRF. Och LRF är ju en stark opinionsbildare och har en stor möjlighet att kunna påverka både direkt in i riksdag och regering och gentemot myndigheter och föra en dialog med dem. Och jag kan väl kanske lämna ordet till dig, Anders. Du har ju säkert varit med i de här diskussionerna 150 gånger, misstänker jag, gentemot myndigheter och så vidare i din roll, tidigare roll som vd i LRF. Ja, det var ju en passning. Nej, men det, alltså, jag skulle vilja verkligen poängtera att styrkan ligger ju i att vi på, när det gäller väsentliga frågor, kan samla upp oss. Och LRF blir ju plattformen för att ta sig in i alla möjliga sammanhang, både vad det gäller myndigheter och eller regering eller riksdag. Och jag vet, den här frågan är ju högsta grad aktuell, och jag kan inte just nu beskriva vilka konkreta insatser som har skett, mer än att jag vet ju att vi har ett antal experter som jobbar med den här myndighetsövningen kopplat till just lantmäteriet. Och jag tycker att det är väldigt väsentligt att med tryck vi kan ge när frågan är ju också större möjlighet att det verkligen kan leda till någon sorts förändring. Men i det enskilda skulle jag nog vilja undersöka det vidare för att veta vad det konkret har skett. Men jag tror att det är väldigt väsentligt att vi låter det ske genom eller efter dem. Ja, för att det är den vägen vi kan komma in i myndighetssverige. Ja, precis. Jag är precis av samma uppfattning. För det här jobbar LRF med kontinuerligt. Och inte bara gentemot Lantmäteriet som myndighet, utan i övriga myndigheter som utövar sitt arbete i olika sammanhang. Vi tar Skogsstyrelse, Naturvårdsverk och så vidare. Gör LRF ett stort jobb för att man inte ska förenkla för oss som är runt om i olika verksamheter i det här landet. Så just när det gäller det här med, det är jättesvår fråga just det här med lantmäterimyndighet, eftersom man anser att det är en myndighet som ska hålla på med det, inte läggas ut på något. Men LRF jobbar ju för att det här ska kunna, att man ska konkurrensutsätta den här verksamheten. För det här är ju ett exempel på när en statlig myndighet verkligen skapar en tröghet i sin verksamhet som inte är önskvärd. Så jag kan inte liksom informera någon mer just nu vad det gäller den frågan, men att vi jobbar tillsammans med LRF i den här frågan, via LRF skogsägarna och LRF. Tack Torgny. Ingen talare på listan just nu, och som sagt, det är ju kraftfullt en uppställning bakom motionerna genom att föreslå att bifalla den, och att det antagligen också kommer upp på Riksförbundsstämman LRF i höst. Jag tolkar det som att vi därmed kan fastställa styrelsens förslag till beslut att bifalla motionen. Då går vi till nästa, Gunilla. Ja, och där har vi också en motion om lantmäteriet, och den kommer då ifrån Sollefteå skogsbruksområde, och där lyfter de motionären av det stora intresse som just nu finns då för att bebo och flytta till landsbygd. Men att de höga lantmäterikostnaderna möjliggör inte normala avstyckningar utifrån värdena för de hus som styckas av. Så där yrkar de motionären på att vi yrkar därför att Norra Skog eventuellt i samarbete med LRF ska verka för att en opinion mot lantmäteriets prissättning och verka för att lantmäteriet istället bidrar till utveckling av landsbygden i förstället att vara ett hinder. Och där svarar då styrelsen att ungefär liknande som i den tidigare motionen, att de vill visa då på lantmäteriets monopolställning och att det är orimliga kostnader och långa handläggningstider. Och de nämner även här då att frågan redan hanteras av LRF centralt. Och styrelsen föreslår då föreningsstämman att bifalla motionen. Tack. Det är ju en motion i samma riktning. Ingen talar anmäld vad jag ser. Och då finns det ett förslag till beslut att stämman då bifaller motionen. Och då beslutar vi så. Då går vi vidare.
Och då kommer vi till en motion in, som är inskickad från Vinden, och den hanterar då granbarkborrarnas utbredning norrut. Och att de också lyfter då problematiken med den certifiering vi har där vi inte, där vi måste då lämna då de här öarna ute i en åtgärd. Och de yrkar på att styrelsen bevakar frågan samt att det fortsätter att arbeta aktivt för klimatanpassat skogsbruk. Återrapportering bör lämpligen ske i medlemstidningen. Där har då styrelsen svarar att de bevakar och jobbar med de här frågorna kontinuerligt vad det gäller lagstiftningen och tillämpningen i dialog med myndigheter. För där har vi ju myndigheterna som styr mycket av. De jobbar även då emot den centrala skogsskyddskommittén och inom PEFC och framtagande i en ny skogsbruksstandard med start 2021. Styrelsen redovisar också att de arbetar med en ny skogsskötsel och utförande standard för de tjänster då som Norra Skog erbjuder. Styrelsens förslag till föreningsstämman är att bifalla motionen. Mm, tack. Ordet är fritt med anledning av förslaget. Då har vi Per Holmström, Vinden, eller rätt sagt här i Umeå. Varsågod. Kan vi få upp Per på bild och ljud? Per Holmström, självväxande skogsägare från Vinden. Det är så här att vi är jätteglada att de har bifallit motionen. Men det är en del av yrkandet, nämligen transparensen. Och därför är jag väldigt glad att vi har antagit den här koden. För i koden står att vi ska ha transparens gentemot ägarna. Och vi, yrkandet var att vi skulle återrapportera i medlemstidningen. Ja, saker. Därför bör vi ha en kontinuerlig återrapportering. Men jag förutsätter att i och med att vi har tagit svensk koden så kommer det att bli en återrapportering. Det är ju en följd av en koden. Det är så tack för att jag har bifallit portionen. Mm. Tack. Jag tolkar det som ett medtrick. Så behöver vi inte krångla till det. Någon fler tar inte anmäld, och då har vi ett förslag, det är att bifalla motionen. Så, då går vi vidare. Nästa granbarkborre, va? Jajamän, och det är ju så, de frågor som är viktiga, de kommer i repris, och så är det. Och det är då en motion ifrån Ångermanälvens SBO, och de hanterar också den klimatanpassningen av skogsbruket och att granborreskadorna ökar i stor omfattning. Och de lyfter också den här regeln runt certifieringen. Yrkandet som skickas med i motionen är vi yrkar att några skogsägarna får i uppdrag att bevaka granbarkborrens utbredning samt att verka för en minskning av dess skadeverkningar. Och där är det något liknande svar som styrelsen lämnar som tidigare, att norra bevakar frågan om granbarkborre på olika plan. Föreningen arbetar med ett grundläggande skötselprogram som syftar till att skapa vitala skogar med hög tålighet mot olika sorters skador och risker. Dels med anpassade insatser när skador eller risker uppkommer eller risker att uppkomma. Här vill de ju också styrelsen bland annat nämna då Norrskogs tidigare arbete under stormar och barkborreangrepp som de har då erfarenhet av. Och där föreslår då styrelsen att föreningsstämman bifaller motionen. Mm. Tack. Då har vi hört styrelsens förslag. Ingen talar anmäld. Då betraktar jag det som att stämman också bifaller styrelsens förslag att bifalla motionen. Vi rullar vidare. Då går vi vidare till en motion ifrån Skellefteå Södra Burträsk. Den handlar om då siktröjning, att man vill säkra vägar och rädda djur och människoliv genom den här siktröjningen. Vi anser att här att norra bör ta initiativ till en kampanj för att få siktröjning då inom medlemskåren. Eller det la jag till. Det står inte alls någonting om medlemskåren, utan det är ju alla skogsägare, vare sig man är medlem eller inte, så behöver man ju siktröja. Det tror jag motionären menar.
Så, då går vi till styrelsens svar. Och de ser ju att den här siktröjningen, det skulle ju både underlätta för transporter och man håller ju också vägarna då i ett bättre skick, för de torkar ju upp snabbare med siktröjning. Och vid bränder så minskar man ju spridningen av skogsbränder. Och i den här nya fusionsplanen då som är gjord, så anser ju styrelsen att den operativa verksamheten bör få vara den som avgör hur en liknande kampanj och om en liknande kampanj skulle kunna, hur den lämpligast anpassas och i tidpunkt. Men att de också ser att det här bör finnas i den dagliga rådgivningen. Styrelsen föreslår föreningsstämman bifalla motionens intentioner. Mm. Tack, vi har hört styrelsens förslag, ordfritt. Ingen som önskar ordet. Och då betraktar jag det som att också stämman fastställer styrelsens förslag att bifalla motionens intentioner. Då har vi en ny motion ifrån Skellefteå Södra Burträsk. En motion då där man lyfter då älvförvaltningen och avsaknaden av resultatet i den nuvarande älvförvaltningen. Och där man då föreslår att man får en målstyrd älgjakt, eller målstyrd jakt inom hela förvaltningsområdet mot idag som den är då belagd inom älvskötselområdet. Vi föreslår att Norra Skog verkar för att staten genomför nödvändiga åtgärder för att genomföra målstyrd jakt på förvaltningsområdets avskjutningsmål, eventuellt på försök i mindre skala till att börja med. Och där har då styrelsen svarat att styrelsen ser då de fördelarna som finns med målstyrd jakt och att älgstammen beskattas där den faktiskt finns under den aktiva jakten. Och den ger en ökad möjlighet till jakt. Och att skadeläget är kritiskt inom området. Och det här föreslår också, eller det här skulle också verka för att man möjliggör ett försök i den föreslagna modellen. Och styrelsens förslag är därför att en handlingsplan för hela älgbetesproblematiken, där modellen med målstyrd jakt inom älgförvaltningsområdesnivå utreds och arbetas fram. Och då menar de att det ska göras då i samverkan med skogsföretag och berörda myndigheter. Styrelsen förslår föreningsstämman bifalla motionen. Nu har du. Ja, tack. Vi har då tre som har begärt ordet på denna motion och behandling. Och då börjar vi med Kjell Marklund, eller därefter Ulf Bjur. Kjell Marklund, Skellefteå, va? Kan vi koppla upp? Det var ett feltryck från Kjell Marklunds sida. Ja, okej. Okay. Hälsa till dem. Då tar vi Ulf Bjur. Kalix. Nu har vi Kalix inne kanske. Ja. Ja. Varsågod. Ja, Ulf Bjur, Kalix, SBO. Det var en ren informations punkt från min sida det här, och det, jag kanske riktar den till Torgny, för jag vet att du, Torgny, är ju engagerad i älgförvaltningsfrågorna här. Jag hade lite svårt att förstå kanske detaljerna i den här motionen. Hur har resonemanget gått i styrelsen när det gäller det här med målinriktad älgförvaltning? Hur kommer det att påverka licensområden, VVO:n, älgskötselområden då? I Kalix har vi väldigt mycket licensområden och många VVO:n. Vad innebär det här faktiskt alltså? Är det omfördelning alltså utav licenser då mellan olika licensområden och VVO:n? Tack för ordet. Okej, innan jag släpper ordet till Torgny så släpper jag in Åke Sandström som också är på talarlistan. Så varsågod, Åke.
Ja, tack för ordet. Hörs? Presidiet kan höra det. Ja, vi hör dig. Ja, Åke Sandström, Vännäs, Umeå Södra och medlem sedan 66. Jag har varit till länsförvaltningsdelegation i 8 år. Motioner kan ju faktiskt vara tankeväckande. Ibland är det svåra att tyda och bedöma. Det här är en sån. Om man dessutom använder värdeord som målstyrning blir det ännu knepigare att utläsa syftet. Att sen den här motionen är den enda idag som inte har någon undertecknad, som inte har någon avsändare, det är helt fel och det får inte upprepas. Mm. Jag har för 8 år, det är en väldigt kort tid för en sån stor reform. Samtliga skogliga aktörer, inklusive skogsägarrörelsen, förklarade vid starten då för 8, snart 9 år sedan genom att handlaget med ägarna. Och jag måste be dig tala i mikrofonen för att du försvinner då och då. Jaha. Om vi hittar en mikrofon, den såg lite annorlunda ut. Hörs det bättre nu? Ja, nu hörs det bra. Ja, som sagt, jag berörde handslaget där alla ställde upp på den här reformen. Och det skulle då vara en signal för samsyn och samverkan. Och den utstående och möjligt. Det är exempelvis avskjutningsregler. Det går inte. Nej, nu försvinner du igen. Det är något svaj på ljudet här. Sitta i hubb kan någon annan hjälpa. Ja. Ja, en liten presentation. Vi är här i Umeå nu mitt uppe i sydöstra vattningsområde. En hektar och 17 olika älvstadsområden. Alltså okej, det ljudet försvinner då så vi hör dig knappt. Så att jag föreslår att Torgny får svara på den fråga som dök upp här tidigare och så får vi ordna tekniken så att du får återkomma med ditt inlägg alldeles strax. Så Torgny, du får ordet. Ja. Det Ulf beskriver är ju faktiskt en sanning där det är jättesvårt. Vi har ju, det är ju juridisk person ett viltförvaltningsområde och det här är mycket vanligt i hela Norrbotten att man har licenser. Älgskötselområden är, jag säger, i huvudsak på bolagsmark. Det finns exempel på privatskog. Jag själv har jobbat i vårat område med att få till ett älgskötselområde. Och jag har väckt tanken, jag sitter i förvaltningsgrupp 4 i Norrbotten och jag har väckt tanken att man skulle helt och hållet slopa licenser och älgskötselområden och istället låta förvaltningen dela ut älgar och sen ha så kallad målstyrd jakt. Där man ser att hur har jakten gått under en startperiod. Har den inte gått, då lämnar man liksom ordet fritt, om jag uttrycker mig så. Då får man, där älgarna finns, där skjuter man älgarna. Och vill man inte skjuta mer älgar, då skjuter man inte mer älgar. Och vill man skjuta mer älgar, då skjuter man mer älgar. Och detta är ju för att uppfylla målet som älgförvaltningen har satt i det älgförvaltningsområde som gäller. Men det här är ju någonting som inte i dagsläget är tillåtet att göra så, utan det här är ju någonting som vi långsiktigt får jobba med och göra utvärderingar utav det älgförvaltningssystem som råder idag. Så att det här är någonting, och det här har jag pratat om i olika sammanhang, och det är mycket riktigt som vi uttrycker i motionssvaret också, att det här måste vi göra tillsammans med övriga markägarkonstellationer och i dialog med de andra som sitter i förvaltningsgruppen, alltså. Det är ju ofta jägarrepresentanter eller i vissa fall samer. Så att det här är ingen quick fix. Precis som allt annat som har med jakt att göra. Det ska nötas. Och det vore det som lite grann som jag ser som en öppning, det är ju den inställning som har blivit förändrad hos Naturvårdsverket. Som vill och har samma mål som övriga skogsbruket har.
Sen hörde jag Åke prata om handslaget som togs för några år sedan angående det här med hur vi ska bedriva jakt och älgjakt. Och jag tror det där handslaget har drabbats av corona också, för det numera känns det mer som en armbåge. För att det ambitionen vi hade från markägarsidan har liksom suddats ut lite grann när det gäller. För att jag måste säga, jägarsidan har inte lyckats få ut det här på det lokala planet. Så känner jag. Så det har blivit lite, det här handslaget har flyttat sig till armbågen lite grann. Tack. Tack Torin. Nu ska vi se om vi ska ge en chans till det Åke Sandström, att vi kan få upp en mikrofon och kanske även en bild. Vi ska prova nu. Hörs det något nu? Och det hörs bra just nu. Då kommer Åke. Ja. Ja, tack. Jag kan fortsätta då där jag slutade, lite förkortat. Det går att få bra resultat. Hörs det bättre? Ja, du hörs. Det går bra att få resultat som sagt, och i två av de här områdena så har vi nått det mål vi har satt då i de världsskötselområdena, och de råkar båda vara inom min hemkommun Vännäs då. Det har ingen betydelse i och för sig. Men som sagt, att få resultat är en följd av att det är både aktiva markägare och jägare. Och de berör, som sagt, det här berör alla, men även allmänheten har i det här länet i Västerbotten verkligen också haft synpunkter på hur jakten har bedrivits. Så jag har fått många samtal från medlemskollegor i vår kära skogsägarförening där man undrar, var är skogsägarna på väg någonstans? Borde man inte ligga ganska lågt? Ja, då fick svaret, då man jagade med helikopter i djupsnö i februari, så fick jag svaret att norra står bakom även det. Och då kan man ju fundera, vart är vi på väg, som det heter i programmet. Om denna motion ska gå igenom och tankarna i den, så då är det en signalfråga till den enskilde markägaren. Därför att jägaren känner sig inte hemma om det här skulle sättas i verket. Och här i norr är ju en väldigt stor andel av medlemmarna är ju också jägare. Omkring 60% har någon räknat ut. Och som vi alla vet så är jakträtten knuten till markägandet genom jaktlagens 10 §. Och rådigheten över jakten skulle gå förlorad om vi nu ska ropa på staten som ska fixa det här. Och var kan det bli flera inskränkningar om man som kooperativ organisation vänder sig och vill ha mer statlig inblandning. Det står tydligt även i styrelsens yttrande och förordar en statlig inblandning och styrning. Man häpnar faktiskt. Var finns då motiven för fortsatt lokalt samarbete och all denna ideella arbete som läggs ner? Ordförande, i styrelsen står det också att det här ska ske genom, och ordförande sa det, att det räcker att hela skogsbruket är med och myndigheterna. Man nämner inte ett ord om de som ska genomföra det här i praktiken. Och som sagt att det är viktigt att vi kan samarbeta, och det är för tidigt att kasta ut barnet med badvattnet. 8 år är en relativt kort historia. Det gäller att få attitydförändringar. Och som sagt, vi kan få en framgång i den här förvaltningen om vi hjälps åt. Och då ska vi inte ha en statlig centraliserad styrning, utan ett decentraliserat arbetssätt ute lokalt i varje älgskötselområde. Nu har dina 3 minuter gått. Och jag kommer till yrkandet, och med hänsyn till det jag då har framfört här, så grundat på insikter från ett livslångt engagemang både för skog och vilt, så yrkar jag avslag på motionen samt att styrelsen får i uppdrag att noga följa utvecklingen av älgförvaltningen. Och det kommer skriftligt till er på en liten stund. Ja, tack. Ja, tack. Nu är det Lena Lindgren som får ordet. Och så slår ni av mikrofonen i Umeå. Thank you.
Tack ordförande, stämmodeltagare. När vi tittar på motionen här uppe i Örnsköldsvik norra med granndelar, Södra och Arnösjö, så ser vi inte vem som har skrivit under den. Det finns alltså inget som härleder motionen till varken enskild medlem eller SBO. Vi tycker det är en ordningsfråga och menar att den bör hänskjutas. Nu har vi också hört ett avslagsyrkande av Åke Sandström, så att jag gör just nu inget yrkande, men vi kan inte se att det finns, det går att härleda motionen till någon inom organisationen, medlemsorganisationen då, någon medlem. Tack. Det framgår väl av handlingen att det kommer från Skellefteå och Södra Burträsk skogsbruksområde, men som sagt det är ju inget namn under, det är rätt. Kerstin Stenberg kanske kan bringa lite ljus över detta. Varsågod. Då är vi i Skellefteå. Kan vi få Skellefteå med på linan? Ja, jag hoppas jag är med nu. Nu. Ja. Ja. Bra. Ja, det är Jan Stenberg i vårt SBO-råd som har skrivit motionen och vi har missat att underteckna den innan vi skickar in den. Vi ber så mycket om ursäkt för det. Sen om man ska sammanfatta motionen så är det att vi har inte nått upp till målen under de här 8 åren, utan det är ungefär 10% av tilldelningen som inte blir skjuten varje år. Och målstyrd jakt är ett sätt att öppna upp för att kunna skjuta de där älgarna finns och där jägarna finns mot slutet av jaktperioden. Tack. Mm. Tack. Ska vi se om vi har inte fått något skriftligt yrkande. Eller har vi det? Nej. Nej. Vill Torgny kommentera någonting så länge? Det kan jag göra. Och det är ju så här, om vi tittar över hela Norra Skogs område så är det ju, man kan ju inte påstå liksom att vi har en måluppfyllnad. Om vi tittar på skadebilden så ligger den varierar mellan 7-8% av årliga skador, ända upp till 25, ibland 45% årliga skador. Och då måste man ju ställa sig frågan, vad har vi för ansvar som markägare och skogsägare? Och när vi ska ha ett försörjningsansvar gentemot samhället, att den fina råvara som vi råder över. Och vi har en skogsvårdslag som säger att vi ska återbeskoga när vi gör en föryngringsavverkning. Om vi då har en alldeles för stor älgstam i vissa områden, i vissa geografier, så måste vi kunna styra jakten på ett sådant sätt. Och jag tror att det här skulle öppna möjligheten för det. Sen kanske finns det säkert möjligheter redan idag via älgskötselområden att göra det. Men om vi tittar på, och Åke säger att 8 år inte är en lång tid. Jag kan tycka att det är en lång tid. Vi har inte förflyttat oss i positiv riktning sen det här kom till stånd 2012. Utan det är nästan tvärtom. Vi har haft en negativ utveckling. Så att ansvaret, ser jag, ligger hos markägare och jägare. Och det var det handslaget gick ut på. Men jag tycker att det brister i vissa fall när det gäller det här. Och vi kan inte slå oss för bröstet heller som markägare. Jag tror att många markägare själva tycker att det här är ingen ko på isen. Men vi har ett samhällsansvar. Vi ska inte tolerera att älgen tuggar upp så mycket skog. Om vi gör beräkningar på det, och det kommer vi till att komma och redovisa framåt här i tiden. Hur mycket älgarna äter upp i Västerbotten till exempel. Chockerande siffror är det. Om vi tar på en normalgård, Södra har gjort en liknande beräkning. En normalgård i Södra, där är det 3 biltravar per år som älgen tuggar upp. Och att vi inte... Om vi då tittar på de motioner som var här före när det gäller granbarkborre. Vi måste kunna sätta tall på tallmark och inte gran på tallmark.
Sätter vi gran på tallmark så får vi ett granbestånd som är mycket känsligare för granbarksborrangrepp än om vi planterar tall på tallmark. Och vi måste kunna plantera tall på tallmark. Vi har ett ansvar att göra det. Och vi har en skogsvårdslag som ger oss plikten att göra det. Så att det här med älg, och skulle det vara så att vi någon gång skjuter för många älgar, så tar det ungefär 4 år att reparera stammen, om vi har den vilja. Det har vi sett exempel på 70-80-talet, hur det gick. Så det här är en mycket, mycket, så jag håller fast vid svaret som styrelsen har. Bifalla motionen. Tack. Tack Torgny. Då har vi talarlistan här då, John Hallin, Örnsköldsvik. Kan vi koppla upp Örnsköldsvik? Du hörs och syns, tror vi. Nu? Ja. Tack ordförande. Jag ska på föra talan härifrån Övik och vi stöder Åkes där han pratade om att avslå motionen. För vi tyckte det finns väldigt mycket osäkerhet i dels på att säga om det är väldigt rätt väg att gå. Att det finns ett problem köper vi, men det är frågan om det där är rätt väg att gå. Och sen är väl lite frågan om motionen, om den är rätt gjord. Ja, tack. Då har Åke Sandström, du får en replik, 30 sekunder Åke. Eftersom det är tilläggsyrkande antar jag. Ja, ordförande, det är inget tilläggsyrkande, det har vi lämnat nu skriftligt till er. Ja. Och nej ordförande, det är ju inte, jag vet också om att det finns skador, men det är sättet att man går till att köra över enskilda skogsägare genom att en sån här, hela den här inriktningen, jag vet att det är provat den här modellen av storskogsbruket på ett par platser i Västerbotten. Men det är just sättet att frånta, alltså rådigheten för de enskilda. Jag tror visst att det ska gå att åstadkomma, att det går att åstadkomma resultat. Och Torgny, det är väl så, du får säga som den här dalmasen, har ni ingen jordgrov med bara dalarna på? Det finns ju områden utanför Piteå också. Och totalt sett i 4 Norrlandslänen så är stammen minskat. Mycket klart att det är så. Men som sagt, det är ju det sättet som är fel. Låt bevaka ni de här frågorna och kom igen på ett par år till. Därför att nu utvecklas samverkan och sätter inte en kil nu i både anseendet till föreningen och viljan att jobba vidare. Så att i sak, jag vet mycket väl vad det handlar om. Det finns skador på en del håll och vi ska försöka komma till rätta med det här. Jag är helt enig om det, men i motionen i dess lydelse här, den är värt ett avslag. Tack Åke. Du har skickat in ditt förslag till avslag, så vi har noterat det här. Torgny vill få ordet. Varsågod. Ja, jag vill bara tillägga där att Åke pratade om att vi lägger i, för inte, markägarna får inte ta sitt ansvar här. Alltså att man får, jag kan ju tycka att det blir tvärsom. Här har man möjlighet att avgöra, vill man skjuta fler älgar eller vill man inte. Så det ligger ju helt i markägarnas händer och jägarnas händer. När man då uppfyllt de tillställda målen, då är det ju liksom klart för det året. Så jag ser ju att det här ökar ju faktiskt, om vi ska kalla det för jaktdemokratin, ute bland de som ska göra verkstad av det här. Varför kan man inte göra ett försök? Varför kan man inte diskutera frågan och kanske göra ett försök på något utav våra förvaltningsområden runt om i den här i Norra Skogs verksamhetsområde? Jag tror att det skulle vara ganska intressant att få göra en sån försök, så jag yrkar faktiskt bifall till motionen igen. Tack. Det känns som att överläggningen därmed är avslutad. Vi har inte någon som begärt ordet. Och då är det så att förutom styrelsens förslag att bifalla motionen, så har vi också ett förslag från Åke Sandström med flera, kan jag säga nu då, som innebär avslag på motionen samt uppdrag till styrelsen att noga bevaka utvecklingen av förvaltningen, är lydelsen.
Och eftersom vi sitter som vi gör nu så kommer det att bli en votering direkt. Och då kommer jag ställa proposition som så att den som stöder styrelsens förslag röstar ja. Och den som stöder Åke Sandströms förslag röstar nej. Och då får vi se hur det fungerar sen när ni nu enskilt ska trycka på några knappar. Och att det inte fungerar för måste flagga. Ja, just det. Och är det så att det är någon som det inte fungerar för, då får ni höra av er. Okej. Okay. Har du tillkommit några? Okej, då måste vi justera röstlängden också. Då är det så att det har tillkommit två ledamöter sedan vi fastställde att det är alltså 92 som ska rösta och av de 97 då. Så att därmed så övergår vi till röstningen. Varsågod. Saknar 4, 3. Hårfint. Vi saknar 2 röster. Det är 90 som har röstat och det är 92 som ska rösta. Men man kan ju avstå. Förlåt? Om man avstår, markerar man då eller? Avstår är ju gult där. Det borde framgå. Det är ingen som begär ordet här. Men det är ju inte heller så nära så att det spelar ingen roll. Mm. Det hade ju varit bra om vi hade fått med alla. Teknik. Ja. Nu ställer jag eftersom det är 2 som inte har röstat för att komma in här nu då. Så ställer jag ändå frågan om vadå? Nej. Där. Dagordning. Ja, där ja. Det händer ingenting här. Ja. Vi avslutar där med röstningen eftersom det tillkommer ingenting. Och så ska vi se slutresultatet nu då. Då är det som så att på styrelsens förslag, ja alltså, är det 53 som har röstat. På nej, Åke Sandström med flera förslag, är det 34 som har röstat och det är 3 som har avstått. Det innebär alltså att stämman beslutar bifalla styrelsens förslag. Så, då rullar vi vidare. Då kommer vi till en motion ifrån Ragunda skogsbruksområde och där lyfter motionären då om premier på leveransvirke. Motionären då lyfter skillnaden i administrationskostnaderna för leveransvirket kontra uppdragen inom föreningen. Och motionären menar på att det bör finnas en bättre betalning för leveransvirket. Styrelsen svarar motionären där att de menar på att leveransvirket har redan idag samma prislista. Leveransvirket och uppdragsvirket har samma prislista och att även premierna finns på leveransvirket och där räknas då de olika premierna upp. Styrelsen bekräftar också att det är mindre administrationskostnader för leveransvirket men de fördelar som finns med uppdragsvirket är till en stor fördel. Styrelsen anser att det idag finns premier för leveransvirket på ett bra sätt och att uppdragsvirket skapar planeringsfördelar som motiverar en något högre premiering. Styrelsen föreslår föreningsstämman att avslå motionen. Mm.
Tack. Ordet är fritt. Och Åke Sandström, Umeå, har begärt ordet. Kan vi få in Umeå? Ja, tack. Det gäller föregående ärende. Jag hann inte trycka på rätt knapp. Jag reserverar mig till beslut till det. Jag reserverar mig till förmån för eget yrkande i det förra beslutet. Okej, då noterar vi det till protokollet. Tack. Och är det någon fler som vill reservera så får ni mejla det till eller höra av er till Jonas Eriksson omgående. Vi hade på den här punkten en önskan från motionären att få ordet. Och då ställer jag frågan om motionären, alltså Kjell-Erik Salin från Ragunda, om stämman tycker det är okej att vi lämnar ordet till honom. Och det verkar som att ingen motsätter sig det. Han är alltså inte då fullmäktige. Så varsågod, om du finns uppkopplad nu så får du ordet. Kjell-Erik. Ja, är jag med? Mm. Varsågod. Ja, är jag med? Ja, jag skrev den här motionen. Jag hade skrivit redan tidigare och jag har ju fått igenom på stämman 2017 att det skulle vara samma premier eller samma pris på leverans kontra uppdrag. Och det gick igenom 2017. Men sen, då går det väl ett år. Ja, men då har ju Norrskog inrättat en speciell premie, guldbollen, om jag lämnar ut uppdrag. Men om jag avverkar nu själv, då skulle jag inte få den här premien. Och det tycker jag ju väldigt konstigt, att man inte ska få. Varför ska man, det är fortfarande orättvist. Alltså, jag tror jag har hållit på 12 eller 14 år för att få igenom att vi skulle ha samma betalt leveransvirke. Och då menar jag inte att man levererar kanske en trave sågtimmer eller två trave massa, utan då har man hela bilas och då blir det inte någon mer kostnader i transportkostnader som ni säger att det blir. Utan det är helt enkelt så att det är billigare. Det billigaste virkeföreningen kan få är ju leveransvirke. För det är inga administrativa kostnader överhuvudtaget. Och dessutom så är det inte säkert att de här administrativa kostnaderna, bland annat planering, det funkar inte riktigt alla gånger, utan de får göra annorlunda i alla fall, de som kör maskinen. Och jag tycker liksom inte, okej då, om det skulle vara samma priser, men då skulle det vara samma priser. Kom ut en speciell premie, då ska man ha rätt till den premien, även på leveransvirke. Det ska inte vara så här att det helt plötsligt ändå ska styrkas över så att man ska kunna få bättre betalt på uppdragsvirke. Och det känns helt fel att man ska köra över de som är egna leverantörer. Det känns inte som man är riktigt välkommen i föreningen som egen leverantör. Och då är det frågan om, ja men, hur ska jag göra då? Ska jag hugga först kanske och så helt enkelt gå emot föreningen och börja bjuda ut det här och se vart jag får bäst betalt? Och så vill jag ju inte ha det egentligen. Utan jag vill ju vara trogen föreningen. Jag har alltid varit trogen föreningen. Jag har inte levererat en pinne någon annanstans än till föreningen. Och då hoppas jag att, nu kan inte jag säga att ni ska anta motion, men ja, det känns inte som att jag har inte fått någon förståelse i styrelsen i Norrskog förut. Men medlemmar hade ju förståelse för 2017. För det var en votering och vi fick igenom att det skulle vara samma betalt på leveransvirke. Och då hoppas jag att det finns förståelse nu bland medlemmar. För jag har ju inte fått förståelse bland sen det var Norrskog heller nu. Och att åtminstone
skulle inte vara sämre betalt. Utan inrättas det speciella premier, då ska de gälla på leveransvirke. Och någon rättvisa måste vi ska vara. Och i regel är det ju så att ja, men Norrskog i alla fall har haft virkesbrist. Och ändå då ska det vara så här att man inte ska kunna... Det måste ju vara det bästa att så många som möjligt hugg själv. Om de hugg med motorsåg eller om de är egen skördare så spelar det ju egentligen ingen roll. Eller om de lägger någon direkt. Kjell-Erik, tre minuter gäller även dig. Ja, vi får se om det är någon som ställs upp och tycker att de ska anta en motion. Tack så mycket. Jag kan ju inte. Vi har en ytterligare talare anmälde, Ingrid Nygren. Försvinner. Ja, Ingrid Nygren och sen Per Holmström Vindeln. Varsågod Ingrid. Är det lyx eller? Ingrid har blivit en peltryck, men Per kommer här. Ja, varsågod Per. Ja. Vi har ju haft en motsvarande motion från Vinden och vi vinstämmande fick vi igenom en premie för leveransvirke. Jag blir förvånad när man ställer kravet att norra har problem med planeringen och de har problem med utkörning av leveransvirke. 3% av norras virkes fångst består av leveransvirke. Har man problem med 3%, då har norra ett problem. Då har skogsavdelningen ett stort problem. Men det är ju märkligt att grundbulten i norras förening när det startade var ju leveransvirke. Nu är leveransvirke någonting som inte är bra. Det är felapterat. Det kommer in vid fel tidpunkt. Och norra har problem att köra ut det. Jag tycker det är märkligt. Jag tycker att leveransvirke, vi ska värna om det. Jag tycker att det nästan är så att leveransvirke måste bli en policyfråga för föreningens styrelse. Ska vi satsa på leverantörer? Ska vi satsa på egna människor som avverkar egen skog? Det verkar inte så. Svaret pekar inte den riktningen i alla fall. Tack för inlägget. Tack. Jag lämnar ordet till Torgny. Varsågod. Ja, och jag vill börja med att tala om att vi inom föreningen förringar ingenting som kallas för leveransvirke. Däremot så håller jag med Per i att det är en liten andel av den totala volymen som är leveransvirke. Vi kan konstatera en sak. Vi har samma grundprislista för leveransvirke som för virke som är på uppdrag. Samma grundprislista. Det vi har premieringar på, det är om man kommer över en viss volym. Och har man en alldeles för liten volym så kan man få ett avdrag på ett antal hundra kronor. Så har det varit. Jag kommer inte ihåg exakt hur prislistan är formulerad. Jag tittar på vår inspektor Jörgen här och han nickar och säger att det är så. Och överstiger det då 40 kubik. Och så beror det på när man gör en klar anmälan när virket ligger vid väg. Alltså så att man kan hämta det med lastbil. Beror det på vilken tid på året man gör, vilken typ av premie man får. Visst är det så, Jörgen? Han nickar igen. Så att jag anser att vi värnar om det som vi då trycker på här, det är ju då de planeringsfördelar som är. Alltså vi kan veta exakt i tid i förväg att från den avverkningen kommer de här volymerna. Eftersom det är beräknat när man gör upp med markägaren i berörda fastighet. Hur mycket som ska falla ut från den avverkningen. Däremot gör man när man då anmäler att man har leverans kan man ju säga att jag ska leverera 550 kubik har jag planerat. Så hugger man och så kommer det en meter snö och så blir det 100 kubik. Så det är sådana här saker som gör att vi inte riktigt kan likställa det här med den planeringsfördelar som gör att vi motiverar en något högre premiering och oftast är det volymer. Nu finns det ju de som har levererat leveransvirke som har väsentligt högre volymer än vad jag pratar om här, 100-150-200 kubik. Det finns väl de som kanske levererar in 1000 kubik per år.
Och det, jag tycker det är hedersvärt att man gör det. Men just det här gör att det är inte så enkelt att premiera likadant, eftersom planeringen in till industri och för den skogliga planeringen inte är jämställbar med den vi har när det gäller våran, den operativa verksamheten i skogen. Så vidare. Det gäller både bärighet, omkomst och så transportplanering. Så att vi kan inte riktigt likställa. Men att vi inte värdesätter leveransvirke, det är helt fel. Allt virke som kommer in till Norra Skog är av värde. Tack Torgny. Då har vi Bo Andersson, Piteå Älvsbyn. Varsågod. Tackar för ordet. Det ska sägas att vi har ord och bild överallt. Ja. Ni hör mig. Tack. Jag är ju också självverksam här, skogsägare, så att jag känner mig ganska träffad här. Och jag vill ju börja med att tillstyrka motionen. Jag tycker hedervärt liksom att vi lyfter de här stackars procenten som kommer in spontant, skulle jag vilja säga. Tänk lite mer, vad kommer? Jag hör vindfällen och synnerhet att vi har nu granbarkborrade drabbade områden, alltså. Det här är alltså dålig lönsamhet att organisera in alltså stora maskinsystem, utan leverantörerna själva fixar fram virket. Vi kan ha ordensamma första gallringar där vi har klena medelstammar. Men skogsvårdsmässigt är det här jättebra att få uträttat. Så vi har kanske en hel del marginalvirke som vinner på att det här utförs avverkningar. Jag tycker vi bör lyfta fram det. Det har föreningen råd med. Och så är andelen så liten på de här avverkningarna, då tycker jag att vi kan puffa för att det här bemöts på ett bättre sätt. En annan aspekt är ju liksom det där att föreningen behöver aldrig ut med någon som planerar avverkningen, sköter markägarna. Väghållningen sköter markägaren. Utan det är ju som motionären menar, det här finns bara att hämta. Tack för ordet. Tack. Jag tror jag förenklar det så att du behöver inte skicka en tilläggsyrkande, utan vi betraktar som att vi har nu två förslag. Det är antingen styrelsens förslag eller då nu ett förslag på att bifalla motionen. Men Torg, nu vill du kommentera det? Eller kommentera, ja, jag kan kommentera det där det Bosse sa i slutet. Här. Alltså jag tror att det är så att största delen av de som levererar leveransvirke, de gör det här på ett bra sätt. Sen finns det de som inte liksom följer, och det är de som drar det här lite bakåt och som inte följer sina åtaganden riktigt och gör att det blir fördyringar och så vidare, och det är inte plogat när det ska hämtas och så vidare. Men det är en annan sak. Men det är just det här, de här planeringsfördelarna jag trycker på. Men jag säger så här, vi kan väl ta åt oss frågan när det gäller hur vi ska hantera leveransvirke framgent. Och vi gör det i styrelsen. Så får vi se vad som faller ut utav det. Och det har vi ju lite diskuterat här i motionen också. Så att det här är ju ingenting. Just när det gäller priser på vårat virke och olika premier och olika typer. Det är ju ett levande dokument som förändras över tid. Så vi kan ju ta det här som diskussion i styrelsen med de intentioner som motionen har. Så jag ser inget problem med att vi ska ta den diskussionen. Men vi kan inte liksom göra en garanti på att vi ska nu utfästa att det här ska bli likställt med vad heter det, uppdragsvirke. Men vi tar frågan med oss. Så kan vi göra. Ja, det här blir intressant. Ja, det är ju, när det gäller principen för motionen, det är ju att man bifaller eller avslår. Och om det nu kommer ett förslag där det egentligen då säger att du bifaller motionens intentioner och att styrelsen därmed får ett uppdrag att arbeta vidare med frågan. Då ändrar vi från avslag till att vi bistår intentionen. Ja. Ja.
Men då har vi liksom en, under överläggningen har du alltså kommit med ett förslag som nu innebär att, att stämman skulle bifalla motionens intentioner och att ge styrelsen uppdrag att därmed arbeta vidare med frågan. Så tolkar jag det som nu ett liggande förslag. Då är det så att motionären skulle vilja komma in här och du får göra det eftersom du fick tillåtelse förra gången. Men du får ett kort inlägg, 30 sekunder. Varsågod Kjell-Erik. Ja, är jag med? Ja, du är med. Ja, men de har skrivit att de får mycket högre transportkostnader. Det håller jag inte med om. För att har du som egen leverantör minst 3 traver, då har du ju inga lägre transportkostnader. Och sen är det frågan om du ska kunna ha olika, kapa olika längder. Men vi har ju också en prislista att gå efter och det är ju moduler. Och jag kan inte tänka mig att de kapar något annorlunda på EU-skördare. Så, så länge du har 3 traver av ett sortiment, då blir det inga högre kostnader heller. Och då ska det inte vara några högre priser, extra speciella priser som guldbollen på uppdragsvirke. Och jag menar som jag levererar sällan under 600 kubik per år. Jag kan lägga ända upp i 1200 kubik. Och det är sanslöst att jag ska förlora så mycket pengar. Och det är bara för att jag vill hugga nu själv och inte ligga på soffan. Då känns det som ett slag i ansiktet då virkesköparen kommer och erbjuder mig. Nej, men du har inte betalt för att du gör det själv ens. Så vill inte jag ha det. Som sagt, under överläggningen känns det som att det uppstår en situation där styrelsen och motionären närmar sig varann och nu finns det ett förslag som då innebär från styrelsens sida att ge styrelsen att bifalla motionens intentioner och ge styrelsen i uppdrag att arbeta vidare med frågan. Och då är min fråga till ni som nu yrkade bifall till motionen, vad ni säger. Och då är väl Bo Andersson som i så fall skulle få ordet, om du kan biträda styrelsens förslag. Bo Andersson, kan du bli uppkopplad? Är jag med? Ja. Okej, okay. Ja, jag bifaller till Arnys yrkande. Ja, tack. Det innebär att vi har ett förslag till beslut och det är det jag läste upp att styrelsen, att föreningsstämman då enligt styrelsens förslag bifaller motionens intentioner och ger styrelsen uppdrag att arbeta vidare med frågan. Då fastställer vi det. Så. Då går vi vidare till motion från Gällivare Pajala skogsbruksområde och där vill de ju då att Norra Skog tittar då på en klimat- och kostnadseffektivare transportmöjligheter inom föreningen. Och de yrkar på att vi vill ha föreningen verkar för järnvägsterminaler för virken från Gällivare Pajala området. Vi vill att lastbilstransporterna får BK4 status i hela Norrbotten. Vi börjar verka för att i nästa steg få timmerbilar med 4 travar i hela Norrbotten. Och där svarar styrelsen då att Norra Skog arbetar ständigt aktivt för klimat- och kostnadseffektiva transporter och att allt mera volymer går på järnväg och BK4-fordonerna. Och vi ser just nu över möjligheterna att fördjupa samarbetet med våra finska massavedskunder som själv då har en terminal då på finska sidan som är då öster om Gällivare Pajala skogsbruksområdet. De redovisar också att de har ett gott samarbete med Trafikverket Region Nord vad gäller BK4-vägar. Men där är det då främst broarna som är flaskhalsen då i de här belastningsbegränsningarna. Norra Skog jobbar ju också för de här 4 travar om fordon om minst 30 meter. Och vikten av att längre och tyngre fordon i hela landet för mer hållbara transporter. Och Norra Skog har även påtalat att detta inte får dra ut på tiden eftersom svensk skogsindustri då riskerar att förlora i konkurrenskraft i och med att detta är då tillåtet i Finland. Och styrelsens förslag då till föreningsstämman är att bifalla motionen. Tack.
ingen talare på listan är anmäld. Då tolkar det som att vi har ett förslag till beslut och att föreningsstämman då bifaller motionen. Då övergår vi till övriga frågor. Där har vi då motion nummer 10. Förlåt? Ja, men vi tar motion 10 först, va? Ska vi ta motion 10 först? Ja, vi gör det. Jag tänkte när vi nu är på motionshanteringen så kanske jag skulle beskriva hur vi hanterar fjolårets motioner. Ja, men vi har motion, eftersom vi har motion till kan vi ta den först. Sen kan ja, vi ta okej. Okay. Ja. Varsågod. Ja, då har vi då en motion till att behandla på övriga frågor. Och det är då en motion från Indalens skogsbruksområde. Där man lyfter då vikten av att på Norra Skog har på senare år utvecklat och breddat tjänstutbudet till medlemmarna för att öka medlemsnyttan och kunna ta ansvar för hela skogsaffären, inte bara virkesaffären. Mm. Och där svarar då styrelsen att både vad det gäller... Ja, men nu vet ni, jag blandar ihop. Jag tog ju styrelsens först. Jaha. Jag gör så här, herr ordförande. Man får backa även om det är digitalt. Ja, jag börjar om. Tjoppa. Indalens SBO. Här lyfter motionärerna om vikten av informationsmaterial och IT-utvecklingsarbetet 2020. Och man vill ha ett material för att både visa nya och kommande skogsägare mervärdet av en skogsägarförening. Ett informationsmaterial som vi kan använda som presentation inom hela Norra Skogs område för träffar med blivande skogsägare. De yrkar där på att utifrån det goda exempel som finns uppdra åt styrelsen att sammanställa goda råd och exempel till våra SBO:n. Publicera dessa på vår interna förtroendewebb. Att ta fram en utbildning och informationspresentation som vi kan använda i hela Norra Skog i träffar med nya blivande skogsägare. Och där svarar då Norra Skog att de har ju då på senare år utvecklat och breddat det här tjänstutbudet till medlemmarna och inte bara för skogsaffären utan och inte bara då för virkesaffären utan hela skogsaffären och har det som då ett medlemsnytta och ett medlemserbjudande. Och styrelsen föreslår då föreningsstämma att bifalla motionen. Tack. Ingen talar på listan. Jag tolkar det som att det finns då ett förslag och det är att styrelsen föreslår föreningsstämma att bifalla motionen. Så. Ett tag har vi tänkt att vi ska ta en fika på oss här vid två tiden, men det känns som att det rullar ju på så att jag tror vi försöker fortsätta så avslutar vi om en stund. Så Torgny ska nu få ordet angående tidigare behandling av motioner. Ja, tack ordförande. Och det är så att jag går igenom de motioner vi hade på fjolårets stämma och så får Stig Högberg gå igenom de motioner Norrskog hade. Om vi då börjar med motion från Umeå Norra Sävare SPO angående naturkapital för grönare bokslut. Så det pekar ju då motionären på möjligheterna och behov av att tydliggöra den hållbara skogstillväxten i familjeskogsägarnas skogar. I medlemsappen har föreningen utvecklat min skogsöversikt så finns tillgänglig för medlemmar som tecknar skogsägaravtalet. Så det är det som har hänt på det. Sen hade vi en motion från Överkalix skogsområde som lyfte behovet av standardavtal vid tillfällig körning över annans mark vid avverkning och yrkar på att Norra helst i samarbete med andra aktörer tar fram ett standardavtal för vad som gäller vid körning över annans mark. Styrelsen föreslog där att frågan hanteras samordnat av skogsägarföreningarna via skogsägardelegationen och LRF vilket har gjorts. Vi hade två motioner från Nordmalings skogsbruksområde med förslag till stadgeändring där val av ordförande i förening och SBO:s styrelse väljs av stämman och det är som bekant genomfört i samband med fusionen och finns i de nya stadgarna för Norra Skog och det har alltså blivit verklighet utav det. Jag kommenterade förut här i samband med motionshantering när det gäller anmälningar i myndigheten så det har jag redan redogjort för. Sen hade vi en motion från Skellefteå södra Burträsk skogsbruksområde om GPS-stöd för rågångar. Och där har ett utbildningsmaterial tagits fram som finns på Norra Skogs kunskapsportal.
och en utrustning har införskaffats i Skellefteå för tester av densamma och för en utvärdering. Sen var det där en motion från Skellefteå södra Burträsk skogsområde om en etablering av skogsbyrån i Skellefteå, och det var vid stäm och tillfället redan verkställt. Så att med det är det de motioner som inkom 2019 hanterade på det sätt jag har beskrivit. Så jag lämnar ordet till Stig. Varsågod, Stig. Tack. Stig Högberg får då ordet. Varsågod. Ja, tack för ordet. Och då är det alltså det som hände med Norrskogs motioner från 2019. Och då hade vi då en motion från Indalens SBO som handlar om systematisk rekrytering av medlemmar. Då är det ju så här att under det här året så har ju fokus legat på fusionsarbetet mellan Norra Skogsägarna och oss i Norrskog. Men fusionen har då skapat en starkare förening med nya tjänster och erbjudanden som gör föreningen ännu attraktivare. Och i Norra Skogs stadgar har även medlemskapet förtydligas. Man ska äga skog för att vara ordinarie medlem, samtidigt som vi öppnat för ett investerande medlemskap och även seniormedlem för tidigare medlemmar som avyttrar skogen och ett familjemedlemskap. Så det är vad vi har gjort. Sen kan jag väl bara berätta också att vi har ju då i den nya föreningen Norra Skog lagt en väldigt tydlig målsättning att vi vill öka antalet medlemmar i den nya föreningen mot vad vi har haft förut. Det är ju naturligtvis, nu har ju vi varit igång formellt sedan 15 maj så att det har ju inte undan hänt så det är jättemycket. Men i och med att vi har det som en målsättning och det ligger i vår strategi så naturligtvis kommer vi att jobba för att det ska bli på det sättet. Så det är ju en jätteviktig, vi kommer ju att jobba så att säga vidare enligt intentionerna i motionen. Det här kommer vi att kunna få komma tillbaks vid våra tillfällen när vi träffas, framförallt via ett förtroenderåd och såna här saker och jobba vidare med det. Mycket viktig sak. Sen hade vi en motion från Bergs SBO om lönsamhet, fortsatt samtal med övriga föreningar. Och då är det ju så här att det har vi ju haft och det har resulterat i att vi har gjort en fusion mellan Norra Skogsägarna och Norrskog, så det är ju genomfört. Sen hade vi en motion från Jan Gullmark angående fakta på bordet. Och fakta på bordet är ju alltså ett studiematerial för hur vi ska jobba med jaktfrågor. Allt från hur det ska jagas och hur vi ska göra med arrende saker och såna här saker. Och det vi då sa att vi skulle skicka den till LRF Skogsägarna för att jobba vidare med den. Och det är gjort. Och inom LRF har man ju det här materialet. Klart, jag har överlagt med presidiets vice ordförande att går man in på LRFs hemsida, söker på fakta på bordet, då ska man få upp material runt omkring det här. Och det är jätteviktigt att vi gör det, för det behandlar hur man ska bete sig om man jagar själv, om man arrenderar ut sin jakt och på olika sätt jobbar med de frågorna. Så att det är ett väldigt bra material. Så det var som var från fjolåret från våra till Norrskog. Tackar. Tack Stig. Och ingen har anmält sig på listan med anledning av denna föredragning. Då innebär det att vi lämnar punkten övriga ärenden och går över till stämmans avslutning. Och då är det brukligt att presidiet tackar för sig och överlämnar ordet till ordföranden. Torgny, varsågod. Bättre fungerar bättre med mikrofon. Jo, det här gick ju vägen, tänker jag. Fastän vi har varit digitala och lite fysiska här inne i den här lokalen i alla fall. Och ni har suttit ute på era noder på 10 olika ställen och fått träffas och resonera. Så en social gemenskap upplever att vi har haft. Och vi har haft en bra diskussion. Jag vet ju inte hur man upplever om man har haft förmån eller möjlighet att komma till tals. Och det har man ju haft. Så att jag antar att man har tagit de tillfällena att kunna yttra sig om man har velat yttra. Vi har haft en del som har yttrat sig. Så att, jag tänkte börja med att tacka. För att det är ju nämligen så här, det var inte alla som har suttit som representanter i valberedningen som har fått möjligheten att fortsätta i valberedningsarbetet. Och de som ska tackas då i ett senare tillfälle med någon typ av premiering, det är då Göran Löv från Skellefteå, Anders Jonsson, Nordmaling, Hans Åkermark från Bollstabruk, Anita Österling i Bräcke och Lars Gunnar Nilsson i Åre. Så att vi kommer att vid tillfälle och kanske skicka hem någon
liten presentation och tacka dem för det goda arbete de har gjort. Både i gamla Norras valberedning och i gamla Norrskogs valberedning. Så tack ska ni ha för det. Sen är det ju så att man har ju ett presidium som sköter stämman, och det har ju gjort det med bravur, fast det har varit lite speciellt med det här med teknik och så vidare. Så att det känns ju som att vi har en trygg och bra konstellation i Gunilla och Anders här. Det kanske blir ett vinnande koncept in i framtiden att få anlita dem på våra stämmor och andra sammanhang. Det känns ju precis som att ni är ett team som jobbar bra tillsammans. Och ni känner ju varandra sen tidigare också, så att bara det är ju en fördel. Så vi har ju en förhoppning om att vi kan få använda er i tjänster i olika sammanhang. Så att tack ska ni ha. Och jag tänkte vi skulle förära er, och jag tror att Elin får, så jag pratar och du delar ut. Nu får man ju inte ta i hand och kramas nu för tiden. Så att får man ha det innestående? Tack så mycket. Tack. Jag säger att ni kommer få yxar fram i framtiden. Ja, det är fint. Tack. Det är bra. Tack ska ni ha. Tack. Och med det så får jag äran att avsluta den här extra stämman. Jag förklarar det här med stämman för avslutande. Perfekt.